Är det en övning du ska göra på gymmet så är det burpees. Det omfattar så otroligt mycket och passar verkligen alla idrotter och även motionärer. Du kan göra det i en eget tempo. Du kan göra så pass många som krävs för att du ska själv bli helt slut. Du måste vara stark, du måste vara uthållig, du måste vara explosiv och du måste ha en bra bålstabilitet. Så att, det är en grym övning som jag älskar att göra.